Så är det väck. William! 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 Titta! Du får rikta upp den lite mer. Ta ner vanten lite grann så kommer den lite högre. Går det inte att... Nej, han skulle haft ett mellanstycke till. Jaha. Här, vänta. Se hit i kameran. Ser du din telefon eller? Kom igen, vi går och gömmer oss. Uffe kan ju se oss, kom. Uffe, titta hela tiden. Du får filma mig alltså. Filma efter mig. Du får inte åka för fort. Kom. Och det går inte att vända på fästet. Hejdå. Vänta, ska se. Vänta, William. Såg du den här ramla? Nej, gjorde du? Ja, han gjorde det. Yes, han går. Kom, vi åker lite. Jag filmar dig nu. Där. Ja. Uffe, du får kolla i mobilen. Filma mig. Kom, vi åker till din pappa. Vart han nu är. Ja, där är Lisa. Vem är det? Vänta. Lisa! Åh, hej Lucia! Jag filmar. Varför är det så stor? Jag vet inte, jag har precis lärt mig åka i de här. Varför? Ja, det är jättesvårt. Titta, jag har en kamera, jag filmar. Varför? Kul. Vänta, filma mig! Jag gör. Det är jag som ska filma. Hej! Jag heter Lisa Ryd och jag är Alisas klasskamrat. Kolla i mina ögon. Så. Hej då! Vänta, du måste se mig. Hej! Åh, nu kommer jag närmare. Och hej då! Och hej! Och hej då!
Nästa vecka. Vad då? Filmar jag det? Vadå? Fick du reda på det då? Du vet han åkte dit. Vem? Milian. Men han är ju där. Ja, han sitter och dricker vatten. Oh! Hoppla. Ska vi åka lite? Ja. Den här kameran kostar flera tusen. Typ 4 000. Ska jag stå på tå? Kan du stå så här högt upp? Ja, det är det. Om jag fångar dig, då måste du få landa. Det var roligt det. Gick det bra? Vad är det där? Din kamera. Hallå, sikta på mig! Hej! Hej, hej, hej. Bort med dig! Aj! Aj! Hjälp! Hjälp! Nu är det spelet! Hjälp! Aj! Vad slår jag på? Aj, Alicia! Aj, Lisa! Han sitter där borta och dricker vatten. Oj, oj, oj. Vi kör tävling, Alicia! Jag kommer dö. Fortare! Wow! Det här är första gången jag åker på ett helt skit! Lisa, det här är andra gången jag åker på de här skridskorna. Det här är tredje! Jag kan... Jag åkte med de här förra året också, men det var nya för mig då. Usch vad det var dålig is här, jag kommer ju dö. Kom igen, vi åker runt dig! Hur gjorde du det där? Det är skitbra! Du va? De är väldigt bra att fotla. Ge upp! Det är enkelt! Även fast jag är dålig så kan jag. Oj, sant. Det tog en bild. Gjorde du? Eller det lyser till så här. Vänta. Det är den här. Jaha. Jag bara, va? Va? Och jag vill också ta dig. Kommer ni att åka i leka i snöhögen sen? Jag måste nog gå tillbaka. Men vänta på mig. Jag kommer.
du för storlek, Alicia? 39. Jaha. Det har min mamma också. Vad har du? 35, 34. Eller jag menar 34, 35. Nej. Och du kan ju själv. Och mamma sockor. Stora sockor. Jag kan ha typ 40 om jag är stora. Jag har stora fötter. Titta, de är... Det skulle kunna lägga min mamma. Ja. Jag ska försöka åka så här. Vänta. Så här kan jag se. Alltså jag kan inte göra direkt. Kan du gå så här? Okej. Fast det var någon som typ lärde mig att man gjorde så här. Hur tar du fart? Gör du så här med piggarna? Gör du så här? Hur gör du? Va? Tar du fart med piggarna? Va? Nej. Det är jättemånga som gör så här. Alltså de förstör isen. Ja, jag vet. Det blir liksom hål. Kolla om man gör så här, Alicia. Då blir det hål i isen. Men om man gör så här. Ja, det är sant. Hon bara klack, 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 klack. Vem? Hon går på Vem? sin Anna-Karin. Ja, hon hela tiden bara... Nej, det här är typ hon. Och bara, när Felix bara, kan du vara lite tyst? Hon bara, okej. Skridskoprinsessorna. Var lite försiktigt nu, Alicia. Lugna ner dig. Nu löser man sig kameran. Jag kan åka baklänges. Jag är med. Alicia, jag kan åka baklänges. Jag har inte ramlat någon gång än. Jag börjar med en gång. Jag brukar typ aldrig ramla. Du bara. Så jag kan. Jag kan också. Nu filmar jag er. Nej. Kom igen, gör det bra nu också. Va? Är jag med? Kul. Det här är så kul. Så kul. Jag har alltid så här stora. Ja. Jag har också det. Kolla. Stora. Kom. Lisa, jag kände igen dig på håret. Det var jag. Visste du inte? Du kan inte kunna båda. Va?
Hallå Lisa! Lisa, jag ska gå och dricka. Va? Ja. Det är Lisa. Hon går på spanska. Och hon andra Alicia. Alicia, Ja. det verkar som du blev omgiven av linslöss. Ja, vadå? Linslöss? Ja, massor som var med och vi filmade. Ja.